Året var 1851 och platsen Arecibo på nordkusten av Puerto Rico. Natten till den 18 augusti var regnig och blåsig då briggen Adolf från Göteborg låg på redden och lastade tobak. Vindens styrka tilltog för att mitt på dagen övergå till orkan. Fartyget började driva mot en låg klippa och för att försöka rädda liv, skepp och gods beslutade kaptenen att masterna skulle kapas. Besättningen klarade sig helskinnad, men fartyget blev så illa skadat att det inte gick att reparera. Briggen Adolf byggdes 1840 i Råneå i Norrbotten av furu på Kravell. Den var 29 meter lång och 8 meter bred och kunde lasta 134 läster, vilket motsvarar 328 ton. Den 15 april 1851 lämnade fartyget Göteborg för att drygt 7 veckor senare ankra på redden i Boston. Lasten bestod av 300 ton järn som fraktades åt handelshus i Göteborg. Med ombord fanns även 3 emigranter. Från Boston gick man i barlast till Västindien, först till St. Thomas och därefter till grannen Puerto Rico. Där skulle man lasta tobak för frakt till Hamburg. Ibland fångas man av en uppgift som gör att man vill veta mer om ett sammanhang. Kanske en detalj i ett fotografi, i något man läst eller hört berättas. I vårt fall väcktes en nyfikenhet av målningen som avbildar den dramatiska händelsen. Att vi genom tavlan får reda på att briggen Adolf var hemmahörande i Göteborg underlättade för oss att försöka få reda på mer om vad vi ser på bilden. Om förlisningen och om fartyget, om kaptenen och hans besättning, om resan och om handeln. Resultatet av vår forskning är ett exempel på arkivens ibland oanade möjligheter att ge oss förståelser för händelser och sammanhang. Besättningen om 10 man var till övervägande del från västkusten, från Varberg upp till Marstrand. Alla var från kusttrakter utom en som var från Falköping. Yngst var den 15-årige kajutvakten August. 3 av sjömännen rymde i Boston. Fartygets kapten Benjamin Olsson började sin bana till sjöss som kock 1838. Efter förlisningen 1851 var han osäker på sin framtid, men skulle i ytterligare 12 år som kapten föra fartyg på de 7 haven. Besättningens återresa till Sverige började den 6 september med den engelska skånerten Gondola till Hamburg. Resan fortsatte sedan med järnväg till Kiel. Den 8 november skrivs de in i sjömanshusets rulla som avmönstrade. Därefter stämmer 5 man i besättningen fartygets ägare, handelshuset J.A. Kjellberg och söner, för att inte ha fått ut sin fulla hyra. Kaptenen stannade kvar i Arecibo tills försäljningen av vraket var avklarad. Även hans hemresa gick över Hamburg. Där måste han ha träffat skeppsmålaren broder Heinrich Hansen, berättat om förlisningen och beställt en målning som sommaren därpå anledde till Göteborg. Drygt 160 år senare finns målningen att se på Landsarkivet i en utställning där vi berättar mer om händelsen och de inblandade. Välkommen!